Ja, bloggen är på nostalgi. Det är lite... bloggen är på nostalgi innebandy här. Frisportarna. Jag sitter på frisportarnas bänk här mot leder med 4-2. Ivan Johansson, var det bättre förr? 4-3. 4-3 nu. Ja, bättre förr. Håller ni 10-2 nu. Håller ni det här? Ja, det tror jag vi har faktiskt. Ja. Det är roligt, det är huvudsaken. Ja, vi pratar mer sen. Ja, visst. Bra. Innan spelar du. Ja, ska vi sitta. Kingshov orkar. Men i frisporten är det blått här mot IBK Motala då. 1985 års uppställning, det är väl... Ungefär. Ungefär, ja. Du får inte få tag i allvar. Hur har matchen varit? 4-3 leder ni med just nu. Är det bra, tycker du? Vi har rätt mycket boll, men vi är inte så vassa här framför. Men de är farliga, så de har några riktigt vassa målskyttar. Vad betyder den här arenan för dig? Har du... Ja, det är mycket, spelat mycket här. Du blev, ju landslagsspelare en gång i tiden i innebandy. Ja, stämmer bra. Har du något speciellt minne från just den här hallen som du kan plocka fram så just nu? Ja, mycket spet som nu. Ja. Vi följer matchen. Några minuter här. Sportbloggen här. Ursäkta mig. Sportbloggen här. Vad heter du? Björn Gustafsson. Björn Gustafsson. Du spelade i frisporten på 80-talet. Ja, det stämmer. Hur känns det att spela match nu då? Jo, det är roligt att träffa alla gamla kompisar. Vad har du för minnen? Är det något speciellt minne som du minns när du träffar de här gamla medspelarna? Ja, det är så många. Ja. Det är inget du kommer på just nu under matchen. Är det många som har tappat mycket eller tycker du klassen är oväntat bra? Jag tycker att jag ser ingen skillnad alls. Nej, det är bra, tack. Här har vi Ivan Johansson, gammal landslagsspelare. Ja, med Bosse Ekström har vi i det kortlaget. Vinskog nummer 85, Håkan Karlsson nummer 13. Håkan Karlsson, ja. Ja, Jens Larsson nummer 19 inne också för frisportarna. Här har vi Henrik Isaksson, kommer in, kanske mer känd för golfspelare, spelar också innebandy en gång i tiden. Jens Larsson har bollen. Den är Grinskog. Ivan Johansson till Jens Larsson. Till Henrik Grinskog. Men IBK kan bryta. Sportbloggen här. Vad heter du? Alf Pettersson. Alf Pettersson, ja. Du var med på frisportarnas storhetstid. Ja. Sen flyttade jag. Bor du kvar i Motala eller? Jag bor i Huskvarna, Jönköping. Ja. Hur känns det att vara tillbaka? Så... Ja, det är roligt. Ja. Riktigt roligt. Ja, du pratar åt småländska också. Ja, men du är mot... lite. Ja, du är Motala-kille från början. Ja, jag har snart bott i 30 år nere i Jönköping. Vad kommer för minnen upp för dig när du är i den här hallen? Mitt sista minne är när jag förlorade en SM-final. Med frisporten? Nej, Jönköping. Nej, Jönköping. Ja. Du spelade där sen efter? Ja, jag spelade det. Och hur tycker du kvaliteten på spelet i den här matchen då? Är det oväntat bra eller? Eller vad tycker du? Det är okej. Okay. Jag vill att de flesta inte orkar riktigt. Men det är roligt. Det är viktigt att vinna. Ja, det är viktigt att vinna. Ja. Visar mig som alltid varit bäst. Ja. Bra Alf, tack. Tack. Tack.
sportloggen här. Vad heter du? Patrik Karlsson. Patrik Karlsson. Är du trött nu på slutet av matchen? Ja. Men det är viktigt att vinna. Det är alltid. Bor du kvar i stan? Jag bor kvar i stan. Ja. Du spelar på 80-talet med friskvården på Torsö. Absolut. Vad får du för känslor när du är tillbaka med gamla polarna? Jag tror alla är lika envisa fortfarande. Ja. Fast kvaliteten har varit bra. Nej, det är helt okej. Spelar du någon typ av korpinnebandy? Eller? Ingenting. Det är 20 år sedan. Hur länge sedan var det? 20 år sedan du höll din klubba? 20 år sedan. Ja. Det är roligt fortfarande. Kommer du ha träningsverk imorgon? Det var att tänka på det faktiskt. Det är bra, tack så mycket. Ja, jag tror vi fått en bild av 80-talet är tillbaka i Mårtens sporthall här. Så då lämnar vi från nostalgin.